Hej och välkomna till Indien. Det här är första videon från Indien. Om ni inte såg min förra video när jag åkte från Sri Lanka till Indien. Och i denna videon så ska jag faktiskt... Jag har förespelat en sak från Sverige faktiskt. Så det kommer vi få se först. Sen här kommer bli en jämförelse hur vi upplever en indisk restaurang i Sverige. Och hur en riktig restaurang här i Indien är i Indien. Om man säger så. Så ser jag om det skiljer något. Så det är väl typ det jag ska hitta en restaurang. Så jag ska äta. Filma lite. Så får vi se vilken mat man som är godast. Är den svenska indiska maten eller? Är den indiska? Det är svårt. Ja. Det är mycket lukter här skulle jag säga. Men ja. Men hej och välkomna. I denna videon ska vi käka lite indisk mat. Och vi börjar med något som heter Spice Hut. Som ligger här i Krogslätt i Göteborg. Så häng med. Så kör vi lite indisk. Ska vi se vart vi hamnar i denna videon. Så följ med in till Spice Hut. Så. Men då har vi börjat med en liten förrättssallad. Någon liten kycklinggryta. Ja. Indisk. Så, då har man tuggat i sig och käkat på första indiska restaurangen i denna videon. Och det var bra. Billigt, 99 kronor. Det påminner lite om sunkak. Men det ska vi inte undersöka i denna videon. Idag i denna videon är det indisk mat. Så Spice Hut Rich Indian Taste är första. På första video, eller första restaurangen i denna lilla. Jag vet inte om det är experiment eller bara en smakupplevelse. Den var smakrik den här. Det var någon kyckling och risgryta. Så vi får se vart den här videon landar. Smakar gott den var. Mm.
så är det, och sen är det in en till grej. En, ja, det är såsen här. Han har tippat röd. Det är den här ost här uppe. Mm. Jo, det smakar bra. Lite konstig måltid, men ja. Ja, så är det idag. Kolla på en meny här. Så ja. Så hamnar vi på en lite mer fancy restaurang här helt plötsligt. Jag har beställt in min butter chicken. Det är ju typ klassisk man äter i Sverige. Så det blir nog ganska bra jämförelse tror jag. En butter chicken i Indien mot en butter chicken i Sverige. Så ja, vi får se. Och vet inte, jag har inte koll på pengarna riktigt, men det lät inte så mycket jag betalar här heller. Så ja, men spänningen är olidlig vad man får in här. Första smaket på en butter chicken i Indien. Det är alltid min syrra beställer. Den var väldigt god den här. Skål på det. Den här videon tar egentligen. Jag har testat två olika. Och butter chicken tycker jag nog att vi i Sverige har blivit ganska bra. Så det var lite spännande. Jag vet inte. Det är ju en annan upplevelse. Den sista restaurangen det var ju om att sitta i Sverige. Med aircondition och så. Så ja, eftersom den gamla lilla videon här har ingen bra slutsats. Medan butter chicken får vi till väldigt bra i Sverige. Om man jämför med den. Så ja, vi ses i nästa video här i Chennai. Då jag tror det blir en del mat härifrån. Så häng med i Chennai i nästa video. Ha det bra till dess.